Jag ska ta och räkna ut vilket tal x är. Jag ser två potenser multiplicerade med varandra. Så jag kan använda mig av den här potenslagen. Så jag får 3 upphöjt till första exponenten minus 4. Adderat med andra exponenten. Och det här är lika med 1. Nu vill jag gärna skriva det här som en potens med basen 3. Och då är det så här att 1 det är detsamma som 3 upphöjt till 0. Och eftersom det är en likhet så måste det vara lika mycket på båda sidor. Och baserna är lika stora och då måste exponenten här vara lika med exponenten här. Så minus fyra plus X måste vara lika med noll. Sen tar jag och adderar fyra på båda sidor. Och då kommer de här två ta ut varandra och jag får att X är lika med fyra.